Oh fuck. Oh shit. Oh my lord. Herregud, vart fan har Kratos tagit sitt jävla vargkörkort? Det skulle jag vilja veta. Herregud Kratos. Vart fan har du fått ditt jävla vargsläderskörkort? Det skulle jag vilja veta. Skulle behöva ringa upp den här firman och ta ett snack med dem. För det här kan vara bland det sämsta jag har sett.